Hur missar? Ja, jag får inte bort. Hej då, doggy! Du kan inte upp. Ding, ding! Kallt en fan. Det är kallt en fan. Och så här ser man som filmar. Nej. Kuckarom! Och så verkar vi inte snödrivan. Det är inte så mycket. Hoho! Vänta! Kunna! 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 Hej, kom då! Kom då! Duktig! Kom! Hej!